Ja, den är påkopplad. Det är ganska lugnt. Även om man utvecklar det så vill man ju ta vara på det som finns redan och inte förändra för mycket. Ja, jag vet inte. Jag åkte skidor innan och sen började jag åka skateboard. Så då en gång var jag uppe och åkte skidor och då såg jag för första gången en som åkte snowboard. Och då var det som klart jag ska åka snowboard. Slutet på 80-talet, 88, började jag på snowboard. Gällivare, dundret. Jag bodde i Piteå då och Johan bodde i Gällivare. Min farsan bodde i Gällivare också, så att jag var ju där ofta, hälsade på och åkte på dundret. Och så var det ju dundret-gänget som åkte, så jag lärde som känna dem och tog lite åk med dem. Ny snowboardkille på dundret. What the fuck? Jag kände inte han så bra, men då, med åren som gick, då började både jag och han tävla och resa runt i Sverige. Så då lärde vi känna varandra bättre. Och sen då flyttade vi tillsammans faktiskt till Malung och började snowboardgymnasiet och dela på en lägenhet. Så då bodde vi ihop där ett halvår. Det var när vi drog ut till Europa som vi egentligen plockade upp de sponsorerna så att vi egentligen var alltså, professionella och kunde resa och leva på det. Så då hoppade vi av skolan snabbt som bara den. Tjup, hej då! Det var ju många år där, kanske en 10 års tid, som var mycket ute och körde stora berg och man var skotrar i Kanada och helikoptrar i Alaska och sådär. Så. Men då drog jag ju jag drog korsbandet så jag var som hemma en vinter. Och började som, ja men kika runt lite grann hemma också. Det finns en hel del åkning upp mot som Gällivare fjällen och sådär. Man har alltid velat vara där uppe och utforska det, men det finns ju aldrig tid när man är hela tiden är borta. Så att det blev lite grann att man varit mer och mer hemma och sådär. Det var ganska skönt också efter att ha varit ute och rest i resväskan i 10 år i sträck. Så kom det här upp då, så att det passade ganska bra. Ja, vi är ju olika maskiner. Jag har mer tandem inomhus, Johan har mer tandem utomhus. En sån här dag, men då, jag slår igång lyften och går igenom alla säkerhetsrutiner och allting ok och så allting snurrar här nere. Och sen så är man lite standby. Det dyker oftast upp lite fix och lite, det är bra att ha någon som är flytande också. Så ser det ut. Ja. Fick jag när du fyllde 40. Det här är en tuttor som bor här inne, men nu har det börjat växa så man ser knappt. Vi upptäckte det här för första gången ganska sent. Trots att vi bägge varit mycket uppe i norra Sverige och åkt på alla möjliga anläggningar så har inte vi upptäckt det här stället för ungefär 4 år sedan tror jag. Och så fick vi läget då att ta över anläggningen och då var det som bara att vi gjorde det. Och sen har vi blivit här sedan dess. Man tänkte ju där, det är klart vi ska ha skidanläggning, då kan vi äta hamburgare varje dag. Men nu är det inte så jävla kul nu med. Ja, men det är fint för att det är som ett skogsfjäll om man säger så, skogsberg. Det är skog hela vägen upp på toppen, det är inget kalfjäll. Och ganska stor skog, du vet, upp mot Gällivare och så där, då är det mycket fjällbjörkar och ris. Men här är ju faktiskt ordentlig skog, så att nu skogsåkningen är ganska öppen. Även fast det stormar här nere vid huvudbyggnaden, alltså när det snöar, så lägger det sig fint här uppe ändå. Det finns alltid någon sida som plockar upp det. Det är som en stor borste. Så att, Här ska man sätta in någon riktig monster och skrämma barnen.
det som är bra med Svanstein är att vi gillar ju det som där. Och även om man utvecklar det så vill man ju ta vara på det som finns redan och inte förändra för mycket. Kanske bara förbättra och liksom göra lite nya åk och ta det med små steg som man ändå behåller det vi gillar med stället. Ja, men det är som roligt. Vi är ju som ingen av oss är någon riktigt proffs på det vi gör, så att vi försöker oss fram och lära oss på vägen. Tar inga tips. Nej.